Tjo. Som ni alla säkert vet vid det här laget så bor vi i en småstad. Och vi blir jätteglada när det händer nya saker i stan, såklart. Och det som har hänt nu, det är att KFC och Chop Chop har öppnat. Chop Chop öppnade för någon vecka sedan, KFC öppnar idag. Och vi tänkte bara, vi måste testa både Chop Chop och KFCs vegetariska alternativ. Ja. Så att just nu står vi i kön på drive-thrun på KFC. Den var ganska lång. Folk har verkligen väntat på att KFC ska öppna, kan vi säga. Japp. Men vi tänker att vi beställer lite mat här på KFC. Sen kör vi runt och så tar vi Chop Chops drive-thru. Och sen så ställer vi oss i närheten här någonstans och käkar liksom. Som ni ser så är det lite folk som står i kön här. Deras uteservering är helt proppfull och där inne. Beyond Fried Chicken, fråga om de har den. Välkommen till KFC, det går bra att beställa? Ja men tjenare. Tja! Du, ligger ni och rullar på något vegetariskt eller? Vi har halloumi. That's it. Ha? Är det bara det ni har? Ja. Beyond Fried Chicken som ska vara vegetariskt. Ja, vi har inte den. Ni har inte fått in den? Okej. Nej. Ta 2 stycken halloumi-burgare. Ja, med meny. Med meny, ja. Dricka? En cola och en Fanta. Alltså, Shit nej, alltså. Vilken fail. Ja. Vi har... Vi har väntat på någonting riktigt i onödan, kan jag säga. Ja, alltså riktig besvikelse måste jag säga. Alltså på hela KFCs meny i Sverige, tydligen enligt den här killen i kassan, så finns det ett vegetariskt alternativ och det är en halloumi-burgare. Det är ett skämt ju. Nej, men det är ju det sämsta sortimentet någonsin. Nej, men, vad är det här för något? Och KFC öppnar ändå upp en liksom, ny restaurang här i Växjö. Ja. Alltså att man då inte tänker på att liksom, en stor del av människorna idag är vegetarianer. Eller veganer. Men inte bara det, jag menar, har de den här menyn och sortimentet i storstäder? Ett vegetariskt alternativ. Alltså, jag kan inte tänka mig att det är bara ett alternativ i storstäder. Men alltså på riktigt, typ alltså... Är det så är det är katastrofalt. Världens minsta pizzeria har typ mer vegetariska alternativ än vad KFC i Växjö har. Eller KFC i Sverige. Jag kan säga så här. KFC, vilken besvikelse. Dock ska jag inte ljuga. Jag älskade KFC när jag väl åt kyckling. KFC är liksom det godaste. Det är något som jag verkligen liksom saknar att käka mat från KFC. Så att alla som älskar kyckling kommer självklart vara sjukt nöjda och sjukt glada över att KFC är i Växjö. Men som vegetarian så ska jag inte ljuga, man blir lite besviken. Att man bara då kan beställa en halloumi-burgare känns, det känns lite B. Men vi får hoppas på att Chop Chop kan leverera något bättre då. Vi körde runt till Chop Chop för att se vad vi kan hitta för vegetariskt här. Vegetariska vårrullar finns det. Det måste vi testa ju. Ja. Den där pak choi är ett vevi, den är vegetarisk. Okej. Shaolin Umf är vegetarisk, ser jag. Okej. Det finns en Sichuan no chicken längst ner till vänster. Okej. Så det fanns ju lite fler alternativ här. Vi tar 3 stycken då. Ja, det gör vi. Kanones. Tack så jättemycket. Yes, madame. Den får ni hålla i nu då. Vad ska man säga? Vi väntade cirka 10-15 minuter på 2 halloumi-burgarmål på KFC. Här tog det 2 minuter. Och där beställde vi ändå 3 olika rätter. Ja, servicen 10 gånger bättre på Chop Chop. Och såklart mycket mer alternativ. Men som sagt, jag tror ändå att KFC kommer kunna gå runt i och med att folk älskar kyckling. Det är fortfarande liksom... Det är fortfarande mer folk som äter kött än folk som inte äter kött. Ja. Tjenare! Vi är i Öjaby. Och det är folk som nyss har badat. Vi ska käka mat. Käka mat. KFC och Chop Chop. KFC och Chop Chop. Oh my god, vad är det? De ser inte ut riktigt vara klara heller. Nej, det är de inte. De är inte det, va? De är inte klara. De känns alldeles för mycket. Oh my god, nej men snälla någon.
De har inte ens De har friterat. inte ens saltat dem. Vad är det här? Visst, vad vilken lök! Vad är det? Håll den kvar i pappret. Vad är det för Håll den sås? så. Tomaten har en konstig smak. Ja, såsen smakar gammalt. Jag vet inte vad det här är för sås. Nej, den var inte så god. Nej. Halloumin har stekts för länge. Så att den är nästan för hård. Den är nästan Men tycker hård. inte du att tomaten har en konstig smak? Tomaten är mjuk. Jag tror det är såsen. Ja, det är såsen. Det är det kanske. Jag har ätit Nej. mycket godare halloumiburgare. Verkligen. Alltså pommesen var en stor besvikelse. Att de inte får till pommes är förvånande. Hur svårt är det att få till pommes? Faktiskt. Nej, jag vet inte. Alltså, Jag hade lite förhoppningar på att halloumiburgaren ändå kunde vara god. Men alltså nej, den stack inte ut överhuvudtaget. Inte mycket. Såsen var fett äcklig. hur kan man inte ha lök i en hamburgare? KFCs enda vegetariska alternativ fick av mig ej godkänt. Samma här. Me too. Samma här. Låt oss hugga in på Chop Chop. Vi släpper KFC. Jag tror att det här är den första vi beställde för den har säkert nudlarna i sig. Ja, det har den. Ja, det här var den första vi beställde, mamma. Men de tillhör. Ja. Ja. Här är omf. Jag får inte något. Wow. Den här var... Shit vad gott det var. Den här omfen var också jättegod. Den här var brutal. Ja, det var den. Vad hette den? Pak choi. Båda den här var jättegoda. Vad smakar det till? Den här var också faktiskt väldigt Det var god. nudlar. Äckligt. Favoriten var den här pak choi. Ja, pak choi var grym alltså. Vilka smaker. Är det här umfen eller? Båda var jättegoda. Chop Chop, bättre än KFC. 100%. Jag måste smaka en vårrulle. Också. Sen har vi sweet chili-sås också här. Jättegoda. Så här standard vegetariska liksom. Vad äckliga. Nej. Den här var inte lika god med nudlarna. Var det inte det? Nej. Det var mycket godare med riset. Jag älskar ju nudlar för jag smakar med riset då. Jaha. Det här var ju klass. Men det stekta riset kändes som det redan hade en egen god smak. Nej. Mycket godare med riset. Eller hur? Det var jättegott. Vi kan ju ta och passa på att svara på en av de vanligaste frågorna som vi får just nu. Och det är, vad ska ni göra i sommar? Som det ser ut så hade vi inte planerat något från början eftersom det var liksom så här reseförbud inne i Sverige. Man fick inte åka mer än 2 timmar bort. Nu är det dock hävt. Men det har gjort att vi inte har planerat någonting. Cool. Förutom första veckan i augusti då vi ska åka med våra vänner ifrån Stockholm till en stuga här i Småland. Vi kommer att röra oss runt. Ja. Jag förmodar att vi kommer att vara på ett och annat ställe. Ja. Jag skulle jättegärna vilja åka uppåt landet. Faktiskt. Och då syftar jag på liksom uppåt landet. Alltså inte Stockholm. Vi Nej. hade en resa planerad till Tyskland men den blev inte färdig. Men kan vi inte åka till Tyskland nu? Ja, jag kan berätta om det. Vi skulle ha åkt till Berlin
till Tropical Island. Men vi var tvungna att avboka det på grund av den här epidemin som drog in. Över inte bara Europa utan hela världen. Så att vi kör en roadtrip-semester. Sen så får vi se helt enkelt vart vi hamnar. Vi hamnar där vi hamnar. Yep. Kommentera gärna något ställe som ni tycker eller vill att vi ska besöka. Exakt. Kanske vi dyker upp. Who knows? Tack för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att lämna en like och en fin kommentar så syns vi i nästa video. Ha det gott. Hej då! Hej då!